Är det Netflix star eller? Jarro! Vad händer när man blir en filmstjärna som dig så här? Vänta, jag måste bara ta in det här va. Det finns Subway där. Jag börjar bli lite hungrig. Ska vi köpa mat då? Vi köper alltid så mycket mat till oss själva. Ja, vi köper väldigt mycket mat. Vet du vad jag åt häromdagen? Nej. Jag åt så jävla god bricklunch. Alltså så här potat, eller vad heter det? Pannkakor. Och då hade alla gubbar på sig en sån här. Vänta, förlåt. Har du inte varför sett har den? Du den? Varför har du inte sett den här? Har du inte tänkt på jag vet att jag bestämde ditt nyårslöfte att du skulle ha lite mer vilda klädstilar. Ja. Men det var inte det här jag snackade om. Men vadå, vi är ute och jobbar. Det här är en jobbarjacka. Man jobbar om man jobbarjacka. Har en sån... Folk som har jobb har en sån här jacka. Kan vi inte köpa mat till någon annan för en gångs skull då? Men vi köper alltid så mycket mat till oss. Kan vi inte vara lite sköna liksom? Vi kör lite utdelning idag då. Vi kan vara Uber Eats liksom. Vem ska vi åka hem till? Philip Poon? Nej, fan vi är. Han är så duktig på mat själv. Vad kallar vi det här då? YouTube... Käk till kändis. Käk till kändisar. Käk till kändisar. Har du några kändisar där? Vi scrollar och stopp! Vilken blev det? Amanda Lundgren. Alltså ja. Ja, vi gissar vad vi tror att hon gillar. Vi köper med det till henne. När vi står utanför henne så ringer vi henne och då... Och bara ber henne komma ut. Men lite obehagligt att bara ställa sig utanför och fråga vad ska du ha eller vill du ha käk? Burger King känns ju tråkigt. Börjar är väl lite tråkigt. Vi har ju också råkat hamna mitt ute i ingenstans. Eller ingenstans vid Barkarby. Pizza Hut. Jag tror vi vill ha en pizza. Jag kan ju inte gå in i den här jävla jackan. Jo men du får göra det här. Har de inte drive-in här? Pizza Hut? Jag tror de har det här. Va? Vad tror de vill ha då? Tänk Amanda. Amanda är... Just det, för hon kommer ju få säga vad hon helst hade köpt för någonting. Och sen plockar vi fram pizzan. Och då får vi se ifall vi hade rätt ju. Så, ja, okej. Okay. Spring in och hitta vad du tror att hon gillar mest. Amanda är frispråkig. Hon är glad. Hitta en frispråkig pizza. En frispråkig pizza? Vad fan, en frispråkig pizza? Frispråkig pizza. Kan man ta buffé på takeaway? Jag är ett geni. Jag är ett fucking genius! Ah, vad är du, en genius? Ett genius! Hon frågade vad vill du ha för pizza? Jag sa, kan man ta från buffén? Mm. Så jag tog från buffén, så jag tog alltså... Nej. En av varje. Du kunde ha tagit den till oss också. Men jag skämdes när jag tog så mycket. Det här är liksom 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det här är mycket. Mot Amanda Lundgren. Jag messade henne och skrev, är du hemma? Hon skrev ja, frågetecken. Okej, vad bra. Och vi vet att hon är hemma i alla fall. Hon är hemma. Ja, och ja. Det är ju typ en inbjudan. Ska jag ringa då? Ja, men ja, faktiskt gör det. Hallå. Hallå. Nu ska du komma ut. Okej, du kommer. Men, bra, hej. Men hon var lätt att få ut. Det var inte svårt. Ja, okej, jag kommer. Hoppa in! Man drar i grejen liksom. Hon hör mig inte. Va fan, ta andra sidan! Amanda Lundgren! Amanda! Amanda! Välkommen. Hur var du? Jag mår bra, hur mår ni? Ja, men vi mår fantastiskt. Va? Vi var ute och kände att shit, vi har inte besökt Amanda på ett tag. Ni har aldrig besökt mig. Vad gott du luktar. Varför luktar du så gott? Jag tycker det. Jag tror inte det är Hampus som luktar blommor. Du har aldrig sagt att jag luktar gott. Det kan bara bero på en sak. Parfym. Jag har köpt en skitdyr parfym. Men det luktar inte gott för att det är dyrt. Är din dyr? Vadå? Parfymen? Jag vet inte. Nej, precis. Hon vet inte ens. Så då, dyr är den. Fan, så hon inte ens har koll på hur mycket pengar hon lägger på. Är min fråga till dig typ så här, om du hade gått och ätit lunch nu, vad hade du köpt då? Oj, alltså om man får välja allt i hela världen. Nej. Jo, hela världen. Men jag brukar alltid fråga så här, vad är ni sugna på då? Är du sån jobbig som inte kan bestämma dig? Ja. Men vad är... Nu får du ingen lunch, du kan gå. Men vad skulle du helst välja då? Så här, nej men jag vet inte vad du säger, typ asiatiskt eller... Nej. Mm, vad är det? Men det är vi nära nu. Nej. Ser man pizza eller ser man hamburgare? Ah, stopp där. Gå tillbaks. Vad sa du? Ja! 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 Vi har varit och köpt en pizza till dig här. Inte bara en pizza. Jag var så jävla smart. Jag tänkte så här, åh, vill hon ha en pizza? Nej, ja. Vi tar pizzabuffén. Så det är pepperoni, och så är det lite kebab, och så är det lite margarita. Det är helt perfekt. Så det här blir din lunch idag. Men ni måste ha gjort någonting med den. Va? Ursäkta? Varför skulle ni åka ända hit om ni inte har gjort något med? Men vi tycker väl att du luktar gott. Det är lunch idag. Så, där blir din lunch. Vad gör du för betyg? Ja, men det här är 100 av 10, men jag är lite, nu är jag lite rädd. Vad tror du om oss? Men man vet ju aldrig. Mm. Vi har inte gjort någonting med den. Vi vill verkligen bara vara snälla. Varför det? Hej, det är Olle! Det är Olle! Hallå där! Kom hit! Kom se! Kom! Hur står det till? Fan vad cool han är då. Fan vilket risigt väder. Ja. Vad går det?
Ja, det går bra tycker jag. Det går bra. Vi har givit en pizza till din kära hustru. Åh jävlar. Okej, men jag tycker vi behöver lite hjälp här. Vem ska vi till nästa då? Precis, vem ska vara nästa youtuber? Vi ska vidare till någon nu. Vi ska inte vara så då? Nej, ingen än så länge, ni är först. Aha. Oj. Oj. Oj, äter du pizzan på riktigt? Okej, men vem tycker ni vi ska till då? Vart ska, vi åka? Vem är den trevligaste youtubern? Vlad. Alltså det finns inte så jävla många trevliga youtuber. Men tänk! Vad fan säger du? Någon måste ju vara snäll nog och förtjäna lunch. Men det är klart folk är snälla. Jag tycker folk är snälla. Ja, men Kejo, hon är jättesnäll. Kejo, exakt. Vi kan ju åka till henne ju. Kristina, mm? Vad ska hon få för mat då? Men hon kommer ju bli livrädd om jag kommer med lunch. Hon tror inte att jag är snäll. Hon tror att jag... Ja, men det är samma sak som de här. De tror... Den är jättegod. Tack för idag. Tack. Då åker vi till Kristina. Det hon kommer bli absolut gladast om vi köper det är ju rysk mat. Hon måste ju älska mat om vi ger henne lunch från hennes urland. Vad heter det? Ja, hennes hemland. Hemland, ja, så heter det. Så kan man säga. Rysk mat är jättespeciellt. Det är liksom lite... Vad är rysk mat? Ja, men det är mycket kött. Ja, hon brukar alltid säga det till mig, Manfred. Du skulle aldrig klara dig i Ryssland, säger hon. Du skulle aldrig klara dig. Och då tänker jag, vadå, är jag för homosexuell eller något sånt? Nej, nej, nej. De äter bara kött. Nej, men det... Jag tror både du och jag skulle inte klara oss. Nej, nej, nej. Vi skulle inte klara oss. Ja, vi ses snart då. Hej. Hejsan, hej. Om jag har en kompis som är ryss, vad vill hon helst ha då, tror du? Ja, en sån ryska koldolmar. Hur var upplevelsen? Ja, den är ju superrysk. De har ju såna här, vad heter det, såna... Babushkor. Koldolmar. Ja. Jaha, ja men det... Oj, du lät som att du inte alls tror att hon gillar det. Jo, men vad är det? Jag vet inte. Dolmar av kol. Vi kanske är helt ute och cyklar. Kristina kanske hellre bara hade velat haft en Big Mac liksom. Det känns som att hon älskar ju också vanlig snabbmat. Gör hon inte det? Ja, man måste ju inte älska maten från det land man kommer ifrån. Okej, ring henne och säg att... Vad ska jag säga då? Säg att det finns mat... Det finns mat... Utanför din lägenhet nu om du kommer ner. Komsi. Men vad fan, det var lite dumt just nu. Varför sa hon att det var dumt just nu? Hon blev besviken tror jag. Men hon måste bli glad när hon vet att jag har köpt mat åt henne. Hon gillar ju mat. Vad heter rätten på ryska nu då? Har du tagit reda på det? Det började på B. Googla, snabbt googla. Bolch. Vi får spela upp det där då. Tapusnedalma. En gång till, vänta. Öppna dörren. Är det något läskigt nu? Nej. Vad gör hon nu då? Men det är inte där man... Nej men inte igen. Fel dörr, nu gör du fel igen. Stäng den. Varför går du in? Stäng dörren! Vi står mitt i vägen! Hej vännen. Hur mår du? Om du hade gått och köpt mat nu, om du skulle få välja exakt vad som helst, vad hade du valt då? Tacos. Fan. Vi åker runt och köper mat till folk, vi gissar mat. Ja. Mm. Nej men vadå, ni köper mat till folk? Vi köper. Vänta, klipp, ta bort det jag sa. Sturehof. Vill du ha Sturehof? Ja men vi ska inte åka. Så här, vi har redan köpt mat åt dig. Jag skojar bara. Jag har köpt mat åt dig. Jag har gissat vad jag tror att du gillar. Ja, men jag gillar allt. Det som är... Jag har köpt kapusnaya dolma. Vi tänker att i och med att du har pausat på YouTube så fattar inte vi riktigt hur du kan tjäna pengar längre. Mm. Vad kom? Exakt. Alltså det finns ju en hemsida som heter OnlyFans. Alltså ni ballar. Har ni hört talas om den? Åh oh, gud vad gott! Ja. Oh, gud, jag tror jag har lyckats. Vad har ni köpt det jag här? Jag har lyckats men, gud vad gott! Hur bra tyckte du jag lyckades med utmaningen? Grymt bra. Kan ni berätta mig, hur tänkte ni när ni valde den här? Att du är ryss? Ja. Är det någon sån här Navalny grej att jag kommer bli förgiftad nu? Nej. Men gud, alltså du är ryss. Du är verkligen ryss. Nej, okay. Men vill ni ha, jag fika hemma. Nej, det, vi måste det är bra. Bort vi måste vidare, vi ska vidare nu. Vi ska till andra. Vidare till nu? Ja, jag vet inte vem tycker du vi ska till? Omar. Alltså Rud. Berg. Rudberg. Omar Rudberg. Omar. Fö Omar. Ja, Omar Rudberg. Mm. Vad är han nu? Ja, det var länge sedan jag träffade honom. Vad tror du han vill ha för lunch? Ja. Det är ju fredag, så en liten härlig drink kanske han ska ha. Men drink till lunch? Mm. Okej, okay, Kristina, vi hörs och ses. Men på riktigt, får jag det här nu? Nej, vi heter den. Ja, jag, det är klart. Nej, jag, men jag heter inte det där, tror jag. Jag är jättetacksam. Hejdå. Tack så mycket. Ta hand om er då. Ja. All right, då ska vi alltså till Omar Rudberg. För er som kommer ihåg honom, The Foe and O, The Foe. Han gör klotta själv, nu så håller han på och skådespelar och grejer. Så han ska vi... bli skådis på Netflix nu. Alltså det är helt sjukt. Vad äter en Netflix-skådis? Ja men är man Netflix-kändis snart, då måste man ju liksom... Alltså är det liksom hummer och shit? Nej. Nej men vadå, nej jag bestämmer det här. Är det ja, hummer, ja, du betalar kanske? Den här också så att... Jaha, nej men då är det nog fiskbullar. Vad tycker du man ska ha? Vad är bäst? Ser väldigt bra ut. Nu jävlar.
Vad har du för skoj? Var det här den drinken han fick? Men vadå? Han skulle få en drink, sa Kristina. Han kunde ha fått en lemonad. Han förtjänar väl en drink, grabben. Han skulle vara med på Netflix nu. Han frågade mig, gillar du stark mat? Jag sa, gud ja. Då sa han, här har du Inflames-burgaren. Och den får Omar. Ja, precis. Kolla på den. Ja, men det ser riktigt... Oj, det där är starkt. Det är habanero-grejer. Det är habanero och jalapenos ju. Bara han är inte vegetarian. Jag har inte träffat Omar på... Alltså år och dagar. Ja, flera år är det ju. Ska vi fråga varför han har lämnat oss? Hej, det är dina gamla fina kompisar Manfred och Hampus här. Ja, jag ser det på den som ringer. Ja, ja, just det, du har mitt nummer. Ja. Kom ut. Så... Va? Kom ut. Vad är det du snackar om, mannen? Vi är här. Ja, kom ut nu, du får lunch. Men Jag trodde han hade raderat ditt nummer. Det var det jag tänkte. Det var därför jag var tvungen att presentera mig. Omar Rudberg, välkommen in i bilen. Fan vad sjukt. Det var länge sedan. Vet du vem som är vem av oss? Kommer du ihåg det? Ja, han som har skägg i den äldre liksom. Är det en Netflix-star eller? Jarro! Vad händer när man blir en filmstjärna som dig så här? Vänta, jag måste bara ta in det här, vad sjukt det är att vi sitter i en bil med en massa kameror, jag aldrig gjort det. Det är typ carpool karaoke för dig nu, vet du. Ja, det är nästan på den nivån. Vilken ja. Kör vi då? Jackson. Jag kan Jackson. Ja, det är ju faktiskt, vi har ju en lite rolig historia där. Det är ju en Foe-låt först. Ja, det är det ju. Den är ju skriven, är den skriven till Foe typ? Och sen så tog jag den. Ja, du tog den ifrån. För att ni tyckte den var för dålig. det var väl exakt det som hände. Nej, men vi hade ju kanske många låtar som... And that's the way it goes, and here we go now, yeah! You got me moving like that, you got me spinning like Jackson. Come on, let me hear you say yeah! Okej, vi stänger av. Like vi stänger av där. Om du hade fått köpa dig en lunch idag, har du ätit lunchen förresten? Nej, jag har inte. Om du hade gått och köpt lunch nu då, vad hade du helst velat ha? Jag gillar ju Killing Crave. Vad är det? Killing Crave, det är så här salladställe typ. Om du skulle, nummer två på listan då? Typ hamburgare. Oj! Jag fick ju välja mat. I och med att jag saknar dig här mest. Ja. Nu kommer jag göra lite antaganden om dig. Ja. Är du vegetarian förresten? Nej. Jävla tur alltså. Jag har då valt alltså en habanero in flames hamburgare. Så en väldigt stark hamburgare. Ja. Men den ser ju jättegod ut ju. Vad säger vi om det här? Vad tycker vi? Ja, jag gillar det. Alltså, jag gillar om du hade byggt en burgare, hade du byggt den precis så här? Ja, det hade jag gjort. If I could build a burger. Du förstod ju min referens. Ja, nej! Förlåt! Förlåt. Vad ger du för betyg på? Han har inte smakat. Jag har inte smakat. Vill du smaka den först då? Ska jag göra det nu? Du får ta med den in sen. Jag har ju en plan. Och det är att jag ska träna först och sen äta den. Åh, han är så jävla Netflix-star. Men kan du inte ta en tugga då så vi får veta vad du... En tugga. Det är en riktigt fet jalapeno där. Heter det jalapeno eller jalapeno? Det där litar ju på honom. Men jag frågar dig. Men han kan ju det här. Ja, vad säger vi? Från 1 till 10? Oh my god, vad gott det här var. Ja, en jag vet. 8. På riktigt, av 10? Det är ju fan högt. Det är jävligt bra för en vanlig grillbörjare liksom. Ja just det, du får en sån också. Du skojar, fan vad nice. Alltså vad håller ni på med alltså, på riktigt? Hur går skådespelargrejen? Du, har vi något tatu på när Netflix-grejen har premiär? Nej. Det vet vi inte än. Men det är jätteroligt ju, och den heter Royal... Young Royals. Rung Royals. Rung Royals. Vad ska vi få för lunch? Ja. Kör antingen Burger Kings eller så kör ni Killing Crab. Jag ger dig en fet fin burgare och du ger mig sallad. Nej. Vadå, blomkål och morötter? Nej, Omar, det där var faktiskt låt. Blomkål det. Här går han till och morötter. Vad är det för jävla? Och så hatar han pojkband nu för tiden också. Tack för att ni kollade, glöm inte att prenumerera på kanalen och så kommenterar ni något trevligt. Och så syns vi nästa vecka, ha det bra! Brum.